kära vänner, en liten julhälsning från Råd och Birgit. Vi är så glada för alla våra vänner, ni som finns överallt och ber för oss. Och vi önskar er en välsignad, rik jul. Mm. Och att ni ska ha fint med familj och släktingar och så vidare. Vi är så glada för att vi får nå barnen. Mm. Det är vår kallelse som vi känner speciellt nu, att vi får nå barnen. Och det finns faktiskt 2 miljarder barn i världen. Och nu kanske inte vi klarar av att nå alla. Mm. Men vi skulle önska den här Jesus story-boken som vi har. Den vi har fått rättigheten på alla världens språk. Mm. Och vi har översatt den på över, ja, minst 30 språk. Mm. Vill du berätta något mer om den, om Polen kanske eller någonting? Ja, nu är, här i höst så har vi varit i Polen för andra gången på fängelser. Och vi delar ju ut Bibeln på polska. Men vi har också den här Jesus storybook på polska som vi ger till fångarna så att de kan ge till sina egna barn. Att få ge evangeliet för de här fångarna till sina egna barn är ju något alldeles speciellt. Och jag kan säga att det är många fångar som själv läser den här. Det är alltså Guds frälsningsplan från skapelsen till Jesu hela liv. Och hur man kan ta emot Jesus i sitt liv. Så det handlar liksom om helheten, Guds frälsningsplan. Hur Gud hade tänkt ut planen från början. Vi vill gärna fortsätta besöka fängelser och ge till fångarna så att de kan ge till sina barn den här boken. Många barn som har det, som vi vet, mycket tufft. Men det här är hoppet att Gud har tänkt på dem. Och att Gud har en plan för deras liv. Varenda ett av dessa barn. Vi vill så gärna att de ska få veta det. För många barn har ingen aning om att de är älskade av Gud. Att de är skapade av Gud. Och att han har en fantastisk plan för dem. Och det är vår uppgift att berätta för barnen att så är det. Gud har tänkt på dem. Han har en plan för dem. Och han vill hjälpa dem. Och bli deras absolut bästa vän och frälsare och räddare. Så det vill vi fortsätta med att få ut. Som det är nu så är det 5000 sådana här barnböcker som delats ut i Polen till fångars barn. Och vi vill fortsätta det. Det finns ju 80 000 fångar och det finns säkert då kanske 30 000 barn minst. Och vi vill nå alla barn i Polen. Mm. Och även barnhemsbarn. Mm. Men också finns det faktiskt barn och ungdomar som också sitter i typ anstalter i Polen. Jag tror det var ungefär 30 000. Och vi vill fortsätta med att välsigna Polen. Och det är så öppet för evangeliet i Polen. Så var med och be för oss och be för detta med Jesus storybook. Att vi kan sprida den till många barn. Och ha en välsignad jul. Och detta är ju det budskapet som handlar om julen. Jesus kom. Jesus kom till världen, han dog för oss, han gav sitt liv, han är vår frälsare. Och du som lyssnar också, som inte känner Jesus, så bara säg Jesus, kom in i mitt liv, i mitt hjärta, i mitt hem. Inbjud honom och du ska få se att du fått världens bästa vän och underbar frälsare och mäktig Gud. Gud välsigne dig. Gud välsigne dig.